34:29, det handlar om att förstå vad vi gör egentligen. Vi ska inte räkna. Marginalkostnaden ser vi i y-axeln och antal i x-axeln. Och finns en grönt område här. Om vi tittar på sidan, vad är det, sidan 182 i er bok, så ser ni den här fusklapp på något sätt. Till exempel här då, marginalkostnaden. Jag hoppas att ni ser, men jag kanske kan visa den här. Jag pratar om den här. Så pratar man om, när man tar det här grönområdet, alltså integral av den, så tittar man på ändringen i kostnaden. Så det här är ändringen i kostnaden. Okay. Hur kostnaden ökar från A till B, om man säger så. Och det finns andra som ni kan lära er i den här. Titta noga på dem. Till exempel om ni har hastighet. Om ni ska ta integral av en hastighet, så är hela tiden det sträcka vi pratar om. Alltså sträckan. Förändringen i sträckan. Har ni acceleration? Förändringen i hastighet vi pratar om. Det är exakt värt om. När till exempel har ni sträckan så. S av t. Så har vi s prim t. Det här är exakt samma som hastigheten. Har ni s bis t. Det är exakt samma som accelerationen. Och det är tvärt om här. Så om ni har acceleration går ni dit. Har ni en gång till så går ni till sträckan. Mm? Och den effekten som vi har gjort i 34:27 handlar om den här. Så ser ni att effekten, om ni ska integrera den, så får ni energiåtgången. Så det är därför vi fick energi då. Efter hur mycket energi förbrukas. Så vi pratade om energi innan. Mm? Titta på den. Den här har vi behandlat i 34:26 och 34:24. Tillväxthastigheten. Och om ni integrerar den så får vi populationens storlek. Hur stor är populationen? Så titta på det. Den här fusklappen. Och ha den i tankarna när ni gör ett prov. Så kommer det bli lättare.